Jag testar någon av er. Sen du kan plocka den jäveln som sitter med autosniper. Han borde sitta där nu igen. Vart? Han satt till, vad blir det? Precis hönshuset till vänster. Alltså det första hörnet du ser. Kan ni smoke, vänta, följ med mig igen till mot B. Gånga. Amen. Vill du göra? Boosta mig till låta. Jävlar vad det small. Rip ears. Ser du något? Fattar vad de smokar där uppe. En tornado död. Ja, nu vet de vad vi är med. Nej, nu ska vi gå. Bra, kör. Kör. Ta med bomben. Nej. Jag tar den. Droppet skadade 30 bara. Två stycken. En över sten, en skala 30. Men nära. Bra. Båda två är här. Vänta in Tingse. Den jävla flashen! Jaha. Asså! Alltså. Oh my fucking god. Jag måste vara nära. Jag tror inte. Den här bakifrån. Han är bakom det. Bra. Alltså jag var en halv...